Du lyssnar på Klart. Jag heter David Stjärnholm och idag handlar det om hur du kan trivas bättre när du inte har något eget kontorsrum. Men först, jag har satt samman en alldeles ny föreläsning som bygger på min senaste bok Förenkla på jobbet gör det krångliga lätt. Föreläsningen passar utmärkt på personaldagar, chefsforum, konferenser och kick-offer. För såväl den deltagare som hört mig förut som den som inte har gjort det än. På Strukturbloggen så ser du just nu ett smakprov på föreläsningen och där läser du också allt du behöver veta för att boka den till din organisation. Adressen är såklart strukturbloggen.se. Strukturbloggen.se <laughs> De öppna och eller aktivitetsbaserade kontorsmiljöerna tycks öka i antal. Åtminstone verkar det så från min horisont, att döma och det är faktum att jag allt oftare bjuds in att föreläsa om hur man med hjälp av god struktur kan trivas och arbeta i sådana där kontor. Många som är vana vid att ha ett så kallat cellkontor med dörrar att stänga befarar att arbetet och hälsan kommer att bli lidande när de byter till en mer öppen kontorsmiljö, där de har kollegor runt omkring sig mest hela tiden. Särskilt är de bekymrade över att de inte kommer att kunna få arbeta fokuserat och ostörda i fortsättningen. Det har dock visat sig att de organisationer där de gör en handfull överenskommelser för hur de ska agera i några olika situationer undviker flera annars negativa effekter av att arbeta i öppen miljö. Detta gäller såväl det klassiska öppna kontorslandskapet med fasta platser som de delar av det aktivitetsbaserade kontoret där det inte måste vara knäpptyst utan mer som ett vanligt kontor. Låter det som något för er? Så bra! För skulle också ni, som många andra, ha nytta av att finslipa hur ni agerar på ert kontor när det gäller fokus och spontant samarbete, gör detta. Till nästa lämpliga möte som du har med de som du arbetar närmast, på ett APT, ett teammöte eller liknande, lägg till agendan att ni diskuterar och gör underlättande överenskommelser om till exempel det här. Hur ska ni signalera tydligt och lätt för varandra att ni inte är tillgängliga för frågor och korta grejer just för ögonblicket? Ska statusindikatorn i chattfunktionen vara signalen, någon pryl som ni ställer fram, en tydlig skylt eller något helt annat? Hur ska ni agera då ni vill diskutera något med någon i den öppna miljön en längre stund än bara en kort grej? Ska ni då dra er undan till ett mötesrum när diskussionerna behöver bli längre? Eller, är sådana samtal något som ni alla tycker hör alldeles hemma i den gemensamma miljön och de ska därför få hållas vid respektive plats? Och vad för snabba frågor eller konversationer ska ni ta i chattfunktionen? Teams, Slack eller något liknande till exempel, istället för hojtandes tvärs genom rummet. Efter mötet, dokumentera vad ni kom fram till och publicera eller spara det någonstans där ni senare lätt kan kolla upp vad det var ni kom överens om och det är lika lätt för nyanställda att se vad de har att förhålla sig till. För om du och dina kollegor gör de förenklande överenskommelser ni behöver för att smidigare arbeta tillsammans på samma kontor så kommer det att vara lättare för er att arbeta fokuserat när ni behöver och ändå ha den fina tillgång ni har till varandra när ni arbetar så nära på. En och annan kan tycka att det ska räcka med sunt förnuft och inte behöva såna regler, men ofta är vi så olika att vi har olika syn på vad som är självklart. Ett samtal och en överenskommelse gör det hela tydligare för var och en. Och Det finns såklart fler saker än de som jag nämnde här att diskutera och komma överens om för att kontorssamarbetet ska flytta smidigt. Vad har ni kommit överens om hos er? Skriv till mig på davidastiernholm.com och berätta. Jag är idel öra och jag är nyfiken på att höra vad du vill dela med dig. Tack för idag och återhörande nästa vecka.